Jag har forskat på tidig upptäckt utav cancer i primärvård och just att hitta symptom som signalerar cancer och hitta tidiga diagnostiska markörer för cancersjukdom. En stor del av min tid efter disputationen har jag sysslat med att försöka få igång ett kvalitetsregister för primärvård. I primärvården har vi ju svårt att hela tiden ha kvalitetsregister som täcker enskilda diagnoser. Därför behöver vi instrument för kvalitetsutveckling för oss själva, instrument för de enskilda vårdpersonalen för att kunna kvalitetsutveckla och förbättra sig själv, men också möjligheter att bedriva forskning och kvalitetsutveckling på regional och nationell basis. Utmaningarna är ju stora för primärvården utifrån att vi inte idag har resurser som klarar av att sköta det som primärvården egentligen ska kunna sköta. Och dessutom så har sjukhusen ett behov av att få ut patienterna till primärvård, inte sitta på akutmottagningarna. Och det är en stor utmaning och en stor resursomfördelning som måste ske för att man ska kunna tillgodose detta.